Då så är vi tillbaka i fredagssoffan här och det är en kall och klar morgon. Riktigt gott och det kanske är så att någon boråsare drar sig ner mot Varberg redan idag. Även om det är tidigt, det är bara i mitten på mars. Mm. Min gäst här jämte mig kommer från stadsdelsnämnd Norr. Ja, eller förvaltning Norr, ja. Och du heter? Puck Ågren. Och Puck, du jobbar då med en rätt så viktig del av Borås stads verksamhet. Du är alltså på personalavdelningen där på Norr. Stämmer bra det. Ja. Och vad är dina sysslor på personalavdelningen? Mina primära sysslor som personalsekreterare som jag jobbar som, och det är chefsstöd. Mycket. Vi arbetar generellt och delar alla personalsekreterare. Vi jobbar med arbetsrätt, arbetsmiljö, stöttar cheferna i rehabilitering, handlägga rekrytering, men också jobba strategiskt med de mål som vi har som HR, vilket är hälsa, att höja hälsan. Så mycket operativt men också strategiskt med cheferna. Jobba med det. Kanske du har några med ifrån din förvaltning. Jag startar just en arbetsmiljöutbildning här på morgonen också. Det är säkert någon som är där, skulle jag tro. Vi kör två sådana här i vår. Två omgångar med den samutbildningen, eller vad vi ska kalla den då. Får nog köra två till hösten också, för det verkar vara ett nystartat intresse för det här, tycker jag. Nystartat tror jag nog inte. Eller det har blivit en ny våg på något vis. Jag körde för några år sedan och då fick jag inte fullt på kurserna ens. Nej, jag tror att man börjar se också vikten av att lägga fokus på hälsa för att vi ska få friska medarbetare, och att man ser värdet i satsningarna på mycket av det systematiska arbetsmiljöet, men också hur man fokuset på hälsa. Ja. Ja, det är bra. Det är bra. Det har vi glädje av allihop. Liksom. Absolut. Hör du, du kör hundabussen här på morgnarna och eftermiddagarna. Det gör jag. Bor i Göteborg och jobbar i Borås. Stämmer bra det. Ja. Det är många som åker de där hundabussarna. Det är väldigt många. Och det beror på vilken tid du åker, hur mycket folk det är. Om jag tar en buss som är 10 minuter senare så att säga, då kommer den vara fullpackad. Då får du nästan stå. Ja, det är nästan så att det får vara. Då får du ta nästa buss och vänta, för du får inte stå på bussen nämligen. Så då får du ta nästa buss som går. Jaha, då stoppar de en liksom. Ja, då, det är det. Så det är många på Delsjömotet som får vänta några omgångar innan man får följa med. Ja, men de går så tätt så att det är lyst. Ja, var tionde minut, så att det är inte några problem. Ja, du kommer från Göteborg. Du har också gått skolan i Göteborg. Stämmer bra. Jag gick personalvetarlinjen på GU, 3 år gick jag där. Tog examen 2013 och började här i Borås stad september 2013. Okej, direkt efter utbildningen. Första jobbet här nu då. Ja. Du, vad var det bästa med den utbildningen? Att den var så bred. Det är mycket olika delar som jag känner att jag har kunnat ta med mig till yrket som personalare. Vi har psykologi, mycket sociologi, juridiken, absolut. Vi hade extra kurser just i arbetsmiljö och arbetsrätt, vilket jag känner att det har jag definitivt kunnat ta med mig till det arbete jag gör här. Mm. Så att det känner jag definitivt att jag har kunnat göra. Ja, och nu när du jobbar med cheferna och stödjer cheferna här då, vad är den bästa eller den viktigaste egenskapen i det jobbet med att jobba med cheferna? Kommer du få olika svar säkert beroende på vem du frågar. Men om du frågar mig, mycket med bemötande. Ja. Alla chefer har olika erfarenhet. Alltså olika åldrar, alltså vi har ju äldre chefer, men vi ser ju också av trender men också från nyheter och från forskning att vi behöver få in yngre chefer också, och de kanske inte har lika mycket erfarenhet och det är deras första chefsroll, då behöver de ju mer stöd, och där blir ju mitt bemötande och engagemang i hur jag stöttar dem och coachar dem så att säga. Ja. Så att mycket är bemötande vart man är någonstans i sin chefserfarenhet men också i sitt yrke som chef. Ja, hur mottas du av de äldre cheferna som har varit med ett tag? Är det då lilla gumman? Nej, jag har kommit förbi det stadiet kan jag säga. Så det är jag glad för. Och det var inte heller bland de cheferna som jag har jobbat med har det aldrig varit ett problem. Då har vi bra chefer tycker jag. Vi har bra chefer, absolut det har vi. De ser det rådgivande som jag ger och ser värdet i informationen istället för fokuset på ålder. Ja. Så att det tycker jag är väldigt bra. Och det är ju spännande om de nu tänker som jag tänker där, att,
att du kommer med en ny kunskap. Mm. Och du har den senaste forskningen med dig när du kommer så, ja, så tätt in på din utbildning då liksom, va? Det så hoppas att, jag definitivt att ja, de ser. Sen också så får ju jag själv också vara medveten om hur man kan se mig utifrån att jag är ung och kommer från utbildningen. Självklart får jag ju med det, men, och det tar jag ju in i mitt bemötande, hur jag träffar chefen, hur jag ska liksom formulera mig, hur jag ska ta och lägga fram informationen. Mm. Så att självklart, så att också det med bemötande, känna av situationen och sådana saker. Ja. Vi har ju en del omsättning på chefer. Har du, är vi duktiga på att rekrytera bra chefer? Eller hur, har ni mycket chefrekrytering i er förvaltning? Det har vi, det ska jag säga. Mm. Och mycket med också delar i att man vill utvecklas som medarbetare. Alltså som cheferna är också medarbetare till Borås stad. Att man ser att man kanske har nått sitt tak här och vill utvecklas antingen via att gå vidare till en annan cheftjänst i Borås stad. Eller så vidare. Och där också av att man rekryterar nya chefer. Men det kan ju också vara utvidgning. Jag vet att förskolan som jag arbetar mot i norr, där blir det ju mycket nu med att man utökar avdelningar utifrån att det är många som vill ha sina barn i centrum till exempel. Okay. Så nu får vi ju rekrytera för att vi utökar också avdelningarna. Så det är ju också en anledning. Mycket handlar egentligen om förväntningar. Vad har man förväntningar på en chefsroll? Vad har Borås stads förväntningar på en chefsroll? Möter de förväntningarna varandra? Så det handlar mycket om hur man presenterar rollen och om man upplever det som är det, finns någon diskrepans inne mellan det som jag förväntar mig eller det som arbetsgivaren förväntar sig, prata om det och komma fram till någonting. Och sen så har vi det här med intern rekrytering, att vi har medarbetare som vill ta steget till att bli chef. Absolut, det har ju framtidens chef också. Ja, framtidens chef, vårt chefprogram då. Mm. Har ni med någon i det programmet? Jag vet att vi har haft, i dagsläget vet jag inte om vi har någon, men jag vet att vi har haft medarbetare från år som har gått där. Det är ju tips där till de som tittar, att det finns något som heter Framtidens chef. Definitivt. Man kan gå in och titta på hemsidan och föra det resonemanget med, det blir väl med er först, i första läget då, och deras egen chef då, om att utvecklas där. Ja. Ja, hur behåller vi de här duktiga cheferna då och våra duktiga medarbetare överhuvudtaget, tycker du? Eller har du några idéer om det? Det finns alltid idéer, det har man. Och sen så har vi ju de processer vi har. Men det som jag, utifrån att man får in de medarbetare och de chefer vi vill ha som är engagerade, som är intresserade av sina arbeten. Och det får vi genom olika arbetsmarknadsdagar. Medarbetare som jobbar inom omvårdnad och förskola och skola, genom att vi har en rekryteringsprocess som ser bra ut, och den jobbar vi ju ständigt med hur vi kan förbättra, hur vi får in rätt personal. När vi väl har kommit förbi det steget och är inne att vi har personalen, mycket som det jag pratade också om, förväntningarna, finns det någon skillnad eller inte, mycket att, som vi också ser i forskningen, att det är just gällande att hur trivs man med chefen, hur trivs man med kollegorna, hur ser liksom balansen mellan arbete och privatliv ut, kan man kombinera dem av dessa. Finns det då en arbetsgivare som erbjuder det här, då får man också medarbetare att stanna. Mm. Du är ju faktiskt engagerad i det här med attraktiva arbetsgivare och är med ute och gör reklam för Borås stad. Stämmer bra. Och det är både starkdagar och, vad heter de mera dagarna? Vi har professionsdagarna som vi kommer med på Högskolan Borås. Och då är det enbart för lärare och förskollärare, de pedagogiska yrkena. Så de har sin egen dag. Så där kommer vi också stå med en monter då för Borås stad. Ja. Sen har vi också varit på Göteborgs universitet. Ja, Spira-dagen. Spira, ja. Och då är det mycket att... som Anna Källgren är otroligt duktig på, att förutom att jag då och Marianne Andrén som kan lite mer om just organisationen över stort eller överlag, får vi också med dem som arbetar inom yrket, så som att vi har med en förskollärare, vi har med en lärare, så de kan prata om yrket, så att det också ger en legitimitet, så att de kan svara på de faktiska arbetsrelaterade frågorna. Vad gör man i yrket? Ja. Vad innebär det här? Och så kan vi svara sådana frågor som gäller för Borås stad som arbetsgivare. Hostattack har jag aldrig haft innan i fredagssoffan, men det fick jag nu. Men
Ja, det är bra. Det är jättebra. Det är ett viktigt jobb med det här med attraktiva arbetsgivare. Mm. Absolut. Så att, ja, ni har en del projekt på gång också med bemanningsprojekt. Ja, vi är inom Förskola Norr nu, så startar vi en bemanningsenhet, eller har startat, den är igång. Mm. Den är i startskedet så att säga, så den har varit igång ett tag för nu. Förskolan. För förskolan. Dock så har ju kost- och lokalvård och även skolan visat intresset och kommer antagligen gå in i den här för att skaffa timavlönade eller kortare vikariat till sina tjänster så som är om några dagar så att säga. Mm. Väster har ju igång en bemanningsenhet som gäller för hela stadsdelen. Men, funkar det bra? Ja, alltså det är en väg in. Mm. Så att man får ha samtal med medarbetarna, man lägger upp premisserna. Under den här förutsättningen så får du jobb. Man får också en återkoppling som medarbetare hur det fungerar på arbetsstället. Mm. Väster som sagt har igång, vi i norr har precis kommit igång. Så att, men också lägga fokus på samtalen. Hur fungerar det i arbetet till medarbetaren? Medarbetaren får ge oss som arbetsgivare feedback, hur har introduktionen fungerat, hur funkar det vårt bemötande. Så att mycket ge och ta i sån organisation, och jag ser att det kan bara bli bra av det att man har en väg in, så vi får engagerade, intresserade och kvalificerade så småningom så kanske de blir fastanställda medarbetare. Exakt. Det är ett bra sätt att rekrytera på. Bra sätt och ett mer kvalitetssäkrat sätt att rekrytera. Du, nu tittar jag på klockan och den har bara rusat iväg här. Ja. Fantastiskt trevligt att prata med dig, Puck. Tackar. Men vi får avsluta hur kul vi än har. Ja. Så att vi tackar och så ses vi nästa fredag igen. Mm. Tack så mycket.